Okej, okay. så att uh, sätta igång med dagens föreläsning. Jag tänkte börja med att um, fortsätta och sammanfatta lite grann om homomorfismerna från förra veckan och um, ta några exempel på användningar av dem. Så först och främst, här är en bild från övningarna från förra veckan där det sammanfattar de här tre byggstenarna för att skriva predikat som har att göra med homomorfismer. Så, ja homomorfier på svenska. Så först och främst, vi har tre predikat här H2, H1 och H0 som alla har samma funktion H som är en homomorfi då från A till B som argument. Och den har stora bokstäver till små bokstäver översätter en stor operator till en liten operator i tre olika fall. Här är det en binär operator, alltså upp har två argument och lilla upp har också två argument. Här är den UNÄR ett argument och här är den nullär, har bara noll argument, så det är bara en konstant. Och eh, I de här olika fallen så har vi, vi över de, alla argument vi har, två argument, ett argument eller inget argument. Och sen säger vi då att en likhet ska gälla i typ B. Så notera att vi översätter från typ A till typ B. H-funktionen de alltså är den som översätter den som ska vara en homomorfi. Och vi har, men operatorerna arbetar antingen i A-världen eller i B-världen. upp, F och E befinner sig i A-världen. Lilla upp, lilla F och lilla E befinner sig i B-världen. Och Eftersom de här har ungefär samma struktur så kan man kombinera dem. Så om vi går nu till nästa bild så har vi exempel på det som en monoid homomorfism. Så här har jag då ett predikat definierat här nere som använder H2 och H0 här uppifrån som byggstenar. Så att en, från, en monoid homomorfi från A till B som man brukar uttala det, det är alltså formellt sett då ett predikat som relaterar en funktion från A till B med två stycken strukturer. Båda två är monoider i det här sammanhanget. Och vad är en monoid? Jo, det är en mängd, en operator och en enhet som uppfyller vissa villkor. Att operatorn ska vara associativ och den ska ha enheten som en nolla, som ett identitetselement. Och det gäller alltså både på A-sidan och det gäller på B-sidan. Och att vi har byggt upp de här H2, H1 och H0 är så att man kan uttrycka på ett kortfattat sätt vad en monoid är som bara ett, ett och mellan samma H ska ta stora upp till lilla upp och detta H ska ta stora E till lilla I. Och man brukar skriva det lite kortare än så. Ofta så skriver man bara att H är en homomorfi från A till B. Där Strikt sett då A här borde vara en trippel därför skriver jag A understrykningsstreck. Men i det matematiska böcker så skrivs det bara ofta en, en homomorfi från, från heltal till flyttal eller något liknande. Vi har sett den här frågan ställas ibland eftersom det är frågetecken här. Finns det en monoidstruktur på B? så att H blir en monoid homomorfis. Det har jag skrivit här som att eh, existerar det ett B med understrykningsdräkt, det vill säga en trippel av en mängd, en operator och en enhet så att den här funktionen H översätter A-strukturen till B-strukturen enligt konstens alla regler. Och det här var specifikt då för, en, för en monoid homomorfi men det finns ringhomomorfier, det finns kropphomomorfier, det finns en massa olika homomorfier i matematiken. Och De här tre byggstenarna vi har kan användas i många fall. Och vill man vara lite generell då, om vi tar på nästa bild, homomorfier. Mono, mono, Monoidhomomorfin som ett exempel så tar vi det generaliserade, att man har en H från någon typ av syntax till någon typ av semantik. Ja, det, måste inte äta, det måste inte vara syntax och semantik men det är lättast att komma ihåg det från eh, det. Och att säga att det finns en strukturell homomorfi från en syntaxträd till någon viss semantik. Det är att det ska existera C till Cn, alltså för varje syntaktisk konstruerare CI så ska det finnas en semantisk funktion, CI. Stora CI och lilla CI. Och som ni ser så är det syn blir sem överallt i typen. Åh, är det bara jag som inte kan höra eller se något? Ja det är en bra fråga. Ja, säger någon annan. Det här är ju mycket intressant. <laughs> ser och hör är ju dåligt eh, om man inte gör. Jag vet inte riktigt hur jag ska avgöra detta. Ah, nu ska vi se. Hallå! Eh, har jag haft mute på hela tiden så är det ju lite olämpligt. Nu... <laughs> ja okej, okay. jag hade ljudtestat och sen satte jag på mute. Det var ju olämpligt. Um, har ni sett saker överhuvudtaget? Eller, ja, det beror på om man tittar på på jamboarden. Nej, okej. Okay. Då gör vi så att vi gör en uh, snabb version, Vi gör två uh, sidor bak och säger att um, det som vi har tittat på förra veckan, uh, nu hoppas jag att ni ser en uh, slide som det står homomorfismer och en monoid homomorfism på. Det vi tittade på förra veckan var mycket med homomorfier H2, H1 och H0. Det är De logiska definitionerna finns på sliden. Det är alltså en all över lite olika variabler och sen en funktionen H. Hur den kan appliceras på en viss stor operator och sen om den appliceras på xy så kan man använda den lilla operatorn. Så alltså stora upp till lilla upp. Den strukturen är tänkt att bevaras. Alltså att man, man har en tvåargumentsoperator på mängden A. Så ska man också få en motsvarande operator på mängd B. Och Den här funktionen H från A till B den kan då bevara struktur i tvåargumentsfallet, enargumentsfallet eller nollargumentsfallet. Och det finns då två alkvantorer, en alkvantor eller noll alkvantorer. Men det är samma funktion H från samma av samma typ A till B i alla fall. Den tar ena sidan till den andra. Orsaken att man definierar de här är att det är väldigt vanligt förekommande med homomorfier i matematiken. Och i det här speciella fallet med monoider som vi också pratat lite grann om förra veckan. Om man säger att någon funktion är en monoid homomorfi från A till B så betyder det definitionen som står här. Nämligen att det finns ett predikat med tre argument. H som är funktionen. En trippel som anger mängden och binära operatorn och enheten för A-sidan mängden, binära operatorn och enheten för B-sidan. Vi hade exempel förra veckan med EXP-funktionen och loggfunktionen som var sådana exempel. Och här kan vi se då användningen av de predikat som vi har H2 och H0. Att för att någonting ska vara en monoid homomorfi så måste det bara både uppfylla H2 och H0. Så samma funktion H dyker upp på två ställen för att bevara stora operatorn och stora E när man översätter från A till B. Nästa steg är då att fråga sig, finns det, alltså om vi har en monoidstruktur på A, så kan man fråga sig, finns det en monoidstruktur på B? Och då, Det har vi sett exempel på när vi försökte göra saker med derivator och, och andra funktioner. Vi, vi hade först Odd och Even som var homomorfier och is prime som inte var det. Och sen en kombination med att derivera som inte var en homomorfi, men att alltså man kunde göra det med par istället. Och då, då brukar man ställa frågan är strikt sett då Existerar det ett B? Det vill säga en trippel av en mängd och två, en operator och en enhet. Så att Mon HOM uppfylls för den här funktionen från A till B. Och det mer generella fallet där man kan återanvända dessa byggstenar. Det är, jag brukar kalla det för en strukturell homomorfi. Om jag har ett syntaxträd, typen SYN här. Och så har jag någon kandidat för semantik, en typ SEM. Och en funktion H som ni kan tänka på som EVAL. Och Vad önskar man då? Jo, man önskar att det ska existera motsvarigheter till konstruerarna. Om det här nu är de en olika, eller om CI med stort C, är de en olika konstruerarna på syntaxtypen så ska det finnas motsvarande funktioner på semantiktypen. Och arity, alltså begreppet ställighet på svenska eller arity det är alltså hur många argument som konstrueraren har. Så Ci här har AI-argument som är ett heltal. Och här står det ett och. Det är som liksom en stora och. Så från i är lika med 1 till n så ska homomorfien med, eh, alltså H2 om det är en binär operator, H0 om det är en nulär operator och så vidare. Det är egenskapen ska gälla. Så hela den här egenskapen är vad det innebär att vara en strukturell homomorfi från en syntax till en semantik. Orsaken att jag nämner det i den här generella formen är att i uppgiftens början av A2, lab 2, så står det en sån här fråga och är en viss funktion en homomorfi från FUNN-EXP. FUNN-EXP är ett exempel på syntaxträd till en viss semantik. Och det som man kan be behöver läsa ut då är att ja, frågan är existerar det för varje konstruerare i Funnex syntaktsträdet? Existerar det en semantisk operator så att alla de här eh, homomorfieegenskaperna gäller? Och för att visa att det gäller så skulle man behöva visa alla dessa. Eh, I labben gäller det, räcker det att visa en av dem. Jag tror det är produktfallet som är ut utmärkt. Och för att visa att det här inte gäller, om det skulle vara något av detta, så behöver vi bara visa att för alla möjliga operatorer så är det inte ett... Så uppfylls inte alla dessa. Det vill säga det finns någon av homomorfierna som inte uppfylls. Så om man petar in ett något framför så ser man vad det betyder. Så att hitta motexempel till det är det det handlar om. Och om man nu eh, tänker sig att man har en exempeldatatyp, E, här. Med tre konstruerare bara för att visa på tre olika eh, ariteter eller ställigheter. Så vi har binär add, unär neg och en nullär zero. Om man har definierat en eval-funktion av den här formen så uppfylls automatiskt den här strukturell homomorfism-egenskapen för eval. Från E till sem. Och Jag skriver här by definition, alltså den definitionens första rad till exempel är ju i princip utskrivet H2. Alltså egenskapen att EVAL på operatorn add blir add av EVAL på argumenten. Och På samma sätt om man har lyckats skriva en funktion med bara de här rekursiva anropen och hjälpfunktioner på högersidan så har man redan uppfyllt den här strukturella homorfin. Orsaken att det ibland inte fungerar är att det existerar ingen sån funktion som på exemplet isprime från förra veckan och även den här med derivator. Men att, så att, det, det som brukar vara en utmaning är att hitta rätt typ för semantiken. Om man hittar rätt typ för semantiken så att man kan implementera de här, ja då uppfyller man mer eller mindre automatiskt de här egenskaperna. Okej, okay. det var den första biten. Jag hoppas att ni kan skriva ja eller något sånt om ni har hört och sett saker nu. Okej, okay. det diverse ja, vad bra. Då går vi till en stunds haskelkodande.